Sen är det så här att vi också ska prata om julbelysning den här morgonen. Och det är ingen mindre än vår alldeles egna älskade Maria Forsblom som håller i den bollen. Tänt var det här, Maria, eller? Ja, Tilde och Peter. Än så länge så är det mörkt här, men trots det så är det väl dags att säga välkommen julen! Oh! 20 000 juleljus i en trädgård, vilket är fantastiskt här hemma hos familjen Rudholm. Anders och Stina, god morgon! Ja, hur mycket älskar ni julen? Hur mycket som helst. Ja, vi ser det. Ja, det är en favorithögtid faktiskt. Hur kommer det här sig? Ja, vi börjar med att tävla lite mot grannen mitt emot, men sen flyttar de och då fortsätter vi på egen hand så att säga och smycka trädgården och får lysa upp lite den här dystra. Ja, ni tar ju priset kan jag säga. Jag ser faktiskt att ni har gjort som små teman. Där har vi Anksjön och sen så har vi vilthängnet här också. Kristina, hur blir reaktionerna bland grannar och förbipasserande? Mycket positivt. Alla barn tycker det är jättekul. Och de stannar och de tar kort. Och ja, det är helt otroligt. Ja, vi har varit här i en timme och trots att det är tidig morgon så ser man många som stannar och tar fotografier och säger oj, det var mycket. Ja, det är det. Ja. Vilken är din favorit? Jag har många favoriter, men en av de äldsta är ju snögubben där uppe. Och sen blinkar. Mm. Och sen stjärnan på taket. Men den är på sista rycket, tror jag. Är det därför jag är en favorit? Ja. Att den gammal. Ja. Ja. Men alltså, Anders, hur lång tid tar det här att göra? Fem helger, lördagar och söndagar brukar gå åt ungefär. Ja. Så att det tar lite tid. Så det, helgerna, det är inte lugn och ro för er inte? Nej. Ni förnyar er ändå lite och här är årets nyhet. Berätta vad det är. Ja, det är Noaks ark som vi har knoppat ihop själva. Vi fick lite inspiration och tänkte vi skulle göra den. Det är lite jultema med Noa där. Och men du säger knoppat ihop själv. Den här har ni alltså byggt själva? Djuren har vi köpt, men sen såg vi ut profilen och har byggt den själva. Ja, så att, otroligt. Hur kan ni ta er vidare hela tiden? Hur tänker ni när ni ska bygga er trädgård? Ja, jag vet inte. Det är du som har idéerna. Ja, det är ju halva nöjet att planera under den ljusa tiden på året och komma på nya grejer. Så att man plockar lite här och lite där. Och köper lite på rea på januari-rean och sådär. Ja, det är smart. Lite ekonomiskt där också. Ja, hörrni, det finns så sagt mycket mer att se i denna trädgård eftersom det finns 20 000 ljus här. Så vi vill se mer. Vi kommer få se mer om ungefär en timme. Tack så länge. Tackar.